Jag ska beräkna strömmen efter 10 sekunder och det betyder att jag ersätter x term med 10. Så får jag att y är lika med 70e minus 0,034 multiplicerat med 10 adderat med 20. Och så slår jag det på min räknare 70 gånger e upphöjt till minus 0,034 gånger 10. Och så sen det här då adderat med 20. Och då får jag det här till 69,83 och då tar jag och avrundar, eller 69,823 skulle det vara. Men jag avrundar det då till 70. Och vad är det här? Jo, det här är milliampere. Så svar, strömmen är 70 milliampere.